Det här är till dig. Och alla de som uppskattar årstidernas skiftningar. Till Nordens väderhjältar. Vi som gillar att prata om vädret. Som uppskattar ett land med lång kust, djupa skogar och extrema skiftningar. Vi som längtar efter det varma, det kalla, det branta, det tuffa och det smidiga. Vi som gjort det till en konst att tampas med vädrets makter. Vi som aldrig ger upp. För vi vet att när vi kommer hem förvandlas allt. Hemma har vi full kontroll.